Idag ska vi göra ice cream glass. Egen glass ifrån en sån här maskin. Emma, hon har förberett smeten här igår. Varför, säger hon. Ja, så vi får väl se lite hur det blir med det då. Vi tänkte dela upp det i tre. Vi testar att stoppa i olika grejer. Så vi ska testa att stoppa i såna här. De är nya. Aldrig smakat. Det är en nyhet. Vi ska testa krossa såna här och ha i. Och sen till sist ska vi stoppa i sånt. Kinderägg! Eller jag är inte helt kinder. Hur är det ännu? Nej, det är inte alls. Kinder. Ja. Så, ja, vi får väl se hur detta går och hur det smakar och... Ja, man kan ju se vilka som smakar bäst av dem. Alla smakar pyton. Nej, jag tror det kommer bli gott. Jag har inte... Jag är lite osäker på din smet. Och... Nej, precis. Det är det. Sen godiset är väl gott. Det är gott. Blir inte glassen god kan man ju äta. Så vi kör igång och hämtar maskinen som har legat i frysen i ett par dagar. Och den smeten gjorde jag igår så att den var kyld till idag. Så får vi se. Häng med! Häng med! Så, då ska vi då dela upp den här skiten i tre. Skiten. Jag ser att ni haft något vadå? Någon slev till denna. Eller ska du sitta med en sked på? Det finns en guldig slev i den. Ja, den skulle bli en skärp soppa. Ja. Jag har faktiskt gjort en god soppa, men jag har inte bjudit mig på den. The big one. Vad ska vi göra nu då? Vi vet, nu ska du hälla upp lika mycket i detta. Men jag ska inte hålla. Men om du tar en slev i varje till att börja med. Nu börjar jag nu. Ska jag posta så länge? Visa den rosa, fina rosa hammar om jag har fått det dig. Så jag ska fortsätta. Ja, och så en till i varje. Nej, den har gått sönder. Slog det så hårt? Ja. Oj, jag har redan spilt. Men det är ju typ. Inte krossa det lite pyttesmå bitar, men de är inte lite stora. Så, det får räcka. Varför det? Ja, men det är... Jag skiter där. Ja. Jag fick av detta ändå ju. Jag lär ju den bra. Ska vi krossa detta med? Jag vet inte. Men man kan lägga in dem hela, se vad som händer. Kan vi smaka? Ja. Ja, vänta, vad skulle jag fråga? Ja. Åh, vad små de var. Vad fin. Oj, den satt ihop. Och så vill jag lägga i dem hela. Ja. Yeah. De var inte så stora som jag trodde. Jo. Vad ser jag ut som? Nej. De små. Blup, blup. Blup, blup. Kattbajsar där inte. Nej, de är fast i ord. Okej. Men typ. Morsingsbajs. Nemobajs. Jag kände tänka på det när du Nej, sa jag, det. Ska jag lägga i alla? Alla? Nej. Eller? Nej. Vi får smaka lite glass också. Hur ska du göra med dem då? Vi kan väl dela dem så. Eller? Oj. Oj. Sugen på smaken. Man måste ju smaka och se så att det... Det krossade sånt här. Det krossade sånt här. Oj!
Oj, skönt. Oj. Jag tror denna kommer bli god. Kan vi inte börja med den? Jo. Mm, ser väldigt spännande ut det där. Mm. Här ser man inte så mycket, men... Den tror jag kan vara. Ja, jag med. Jag vill ha i alla. Smaka. Varsågod. Tack. Det regnar. Perfekt att ha glass på när det regnar. Mm. Mm. Det är inget dåligt väder för glass. Okej. Skulle man vara snabb här, ja. Göra detta på några sekunder. Men karamellerna är i vägen. Men väntar vi. Hur länge skulle vi vänta? 5-15 minuter. 5-15 minuter. Jag ser att den här kan bli god. Vi får hålla se. Nu ska vi se hur det blir. Nu har jag varit inne i 15 minuter. Det var en klump bara. Ja, nej. Det händer ingenting. Nej. Va? Jag har varit inne i en jävla kvart. Är det ingen skillnad? Den är lika lös som innan. Jag vet inte. Lite tjockare än kanske. Men det kan ju vara att vi hällde i godiset innan. Ja, vi råkade göra det misstaget. Ska vi prova. Åh! Var det inte gott? Fan, det smakar surt. Smakar surt? Mm. Oj. Nej, vet du vad? Fail. Ja, nu har vi väntat på den här smeten hur länge som helst, men det händer ingenting. Så vi tänker vi stoppa i chokladen och sånt. Nu skickar vi in i frysen istället. Skickar vi in i frysen, väntar ett tag och ser om det blir glas då. Blir fryst om to be continued. Japp. Fortsättning följer. Medan vi väntar på att glassen fryser om det nu går, så tänkte vi rensa lite i Emmas skåp. Organisera lite, helt enkelt. Och fixa och greja. Yep. Ja, vi börjar med att tömma ut allting, så vi börjar med mitt svärskåp typ. Ja, passande. Blandat. Eller något, jag vet inte. Här brukar Nemo sitta, titta här. Jag tror den funkar, Emma. Det gör den ju. Kanske inte jättesuper. Det här är olika, nej. Ja, och sen ska man ju stoppa i den där, så ska det ju försvinna, eller vadå? Ja, det är någonting sånt.
Jag tycker inte att den är kaffe. Jo, lite. Fast ändå inte helt. Jaha. Hur går det idag, Emma? Det är min dag idag. Det är bilar som går sönder. Det är... Fan. Jag har inte sett vad familjen ska säga. Hamnar den här? Ah. Hon är på att organisera, lilla Emma. Men varför skulle jag ha vatten kvar där liksom? Man får inget lock på den ens. Lock är nog grej. Va? Det är nog grej. Där gör hon inte så mycket nytta. Nej. Det är en städvideo här. Får jag hämta handduk och har ju sött det. Men jag vet inte. Men jag vet inte. Men jag har redan golvet. En dag i Emmas liv. Hon hittar inte ens där, ja. Ska ta oss, men... Vad står hon gärna? Det var inte så länge sedan jag var. Var inte jag här då också? Jo. Ja. Det är jag som bringar otur, kanske. Ja, nu är det i alla fall så. Det luftas där. Grejt. Seriöst. Det här hittar jag min söster. Det är ju inte normalt. Filmen, det är med jag. Fill den. Jag är inte så fuska. Nej. Fiska, hitta akvarium. Men vi kan hälla på prova. Eller? Men du kan hälla på vatten på den nu och sätta i den. Nej. Emma. Jag tyckte det kunde vara fin med sköna. Mår du bra? Mår du bra? Den ska inte vara där, det är locket. Nu får du inte upp den. Nej, kan man koppla? Ja. Jo då. Kom här. Alla blommor. Alla blommor flyter ju upp. Vad är det för mög? Okej, där. Upp. Vad fan ska den där vara då? Nej, ska inte den igenom då? Mm. Mm. När man har barn man brukar bygga med Lego, vet du. Titta. Ja, gör vi ett nytt försök då? Mm. Ja, är den riktigt fast nu? Jag väntar med ett klick i den, men det blir skitbra. Jag har ett nervsammanbrott. Ja, men så ska jag peta in det där. Ja. Det är vatten och grejer. Feel not safe. Om man ska ha vatten i när man ska ladda. Jo, men det ska man väl. Det var ju luft. Men ta hit en laddare här.
Nej, men det känns som att det ska sprängas vilken sekund som helst. Det hade inte förvånat mig om det här hänt idag. Nej. Nej, ja, den här hotar. Ja, bra Emma. Så, resultat. Ja. Kör nästa skåp. Nästa skåp. Så är det bara ut med grejerna. Tar vi nästa skåp. Tömma, tömma. Det gör jag nu. Jag har lite. Du hann inte ta så mycket. Så. Matlådeskåpet. I can see. Now I can see. Lite mer ordning. Och reda. Ja. Det där når hon inte ändå. Tar vi sopskubbet med när vi ändå håller på. Jadå. Vem har som bästa vän som jag? Så går in i den här sopskubben för min skull. Använder du den? Jag är rädd för att det ska komma ut golfbollar. Spindlar menar hon med detta då va? Stora som golfbollar. Mm. Men det är ändå en... Det är en jobbig fobi det här med spindlar. Det är... Hutten. Nej. Sen blir han. Ja, det kan vi göra. Följ med. Åt detta håll. Dom, dom, dom. Åh, nej. Tar du en sked? Där ligger där, men jag har inte. Det är inget bra. Det är inget bra alls. Det kan bli problem. Ja, vill om vi väntar till imorgon. Vi har fått lite gjort idag. Och mycket kaos. Ingen glass till oss. Nej. Glassen gick inte så bra. Och lite andra grejer gick inte heller så bra. Men nu har vi fått det organiserat. Mm. Det är skönt. Och vi kanske har glass imorgon. Kanske. Mm. Men ja, tack för att ni tittat. Vi kan uppdatera om vad glassen blev, om det blev någon glass. Ja, det kan vi göra. Mm. Så vi får reda på det. Ja. Yeah. Men ha det bra. Ha det bra. Hej. Hej. Hej då. Det kanske blir lite glass här ändå. Den verkar ha stenat. Jag tycker dock att den känns väldigt isig. Eller? Ja. Den är väldigt konstig. Konsistens. Men vi testar den. Skål. Skål. Jag tycker det var gott. Tycker du? Mm. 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 Ja, jag vet inte. Det är ju bara en god. Okej då. Nej, det är faktiskt det var gott. Tycker du? Det var bra. Vi lyckades ändå. Mm. Jag tror fan det var fel på denna. Men vad är det? Det är ju fel. Mm, men det är så jättebra. Mm. Mm. Jag tyckte det var gott med dem här. Ja. De jag tyckte var goda. Nej, helt okej. Men glassmaskinen funkar inte som den skulle då. Nej, det var ingenting jag kom göra om. Nej, hur ska jag kasta den? Ja. Mm. Men det var allt. Ja, det var allt.
för oss. Ha det här. Ha det här.